4305 eller 4303 i matte 2c. Hur stor del av normalfördelade material svarar mot det färgade området? Som ni ser är att, som ni ser att den här två första då, som vi har, här är det minus 2 är det 5 där. Och det här är 9, den där är 11. Så, därför att vi måste använda dem. Information där. Okej, så har vi 13 för A nu då. 13,6% och där med 34,1%. Så har vi 48%. Ja, den har ändrat sig. Okej. B. Det högra och färgade området. Så vi pratar om den här delen. Högra. Som jag har sagt innan. Den hela under den här kurvan är 100%. Så det vill säga. Höger. Eller vänster om den är 50%. Och vänster, höger av den är 50%. Så den här vita där. Högra och färgade området är 50%. Okej, ska vi titta på sin då. Så ser så här. Medvärden mellan 7 och 9. 7 och 9 bara. Vi ska ta bort några där. Jag har gjort där. Den här bara 7 och 9. Den. Som ni ser här. Mellan dessa. Första. Hacket bara är 34,1. Skriver vi här. 34,1%. Okay, D. Med värden med mindre än 3. Alltså den här vi pratar om. Svansen. Och vi ser här att det är 2,3%.